Antikens Grekland. Arvet från antikens Grekland. Redan de gamla grekerna så var det vanligt att man här i Sverige inledde högtidliga tal förr i tiden. Grekerna var nämligen tidigt ute med mycket, och vad än talet skulle handla om kunde man vara ganska säker på att man kunde utgå från att något som antikens greker redan tänkt eller kommit på. Redan de gamla grekerna gick på teater, funderade över kärlekens natur, debatterade budget och skattepolitik, studerade grammatik och matematik och hyllade sina idrottshjältar. Det är mycket som är tidlöst. Redan de gamla grekerna klagade på ungdomarna. Så här skrev filosofen Sokrates på 400-talet före Kristus. Unga män och kvinnor uppför sig sämre än någonsin tidigare. De föraktar varje auktoritet och hyser ingen respekt för åldern. De reser sig inte ens om en äldre person träder in i ett rum. De är uppkäftiga mot sina föräldrar och andra. De stör varje hyfsat samtal mellan vettiga människor. De har dåliga matseder och har blivit till sina lärares skräck. Redan i det gamla Grekland fanns det gymnasier, men i dessa studerade man inte utan idrottare. Gymnos betyder naken. Grekerna gymnasiserade utan kläder. Den idrottsliga betydelsen finns kvar i ord som gymnastik och gym, medan gymnasium i svenskan och ett fåtal andra språk har gått från att vara en stor plats där man ägnar sig åt idrott till att beteckna en stor lokal där man ägnar sig åt studier. Ordet demokrati är grekiskt och Grekland brukar betecknas som den europeiska demokratins vagga. Demokrati betyder och innebär folkstyre. Och det är sant i den bemärkelsen att man hade representativ demokrati. Men det man kan anmärka på är att långt ifrån alla var delaktiga. Kvinnor hade ingen rösträtt och slavar var helt utan rättigheter. Det var ett strikt uppdelat klassamhälle och de fria medborgarna hyste ett förakt för de kroppsarbetande slavarna. Redan de gamla grekerna lyssnade på historier och skrev ner sina berättelser. Det är grekerna som har gett oss namnet på litteraturens tre huvudkategorier. Dramatik, skådespel, epik, berättelser och lyrik, verskonst. Homeros. Två av världslitteraturens äldsta storverk tillskrivs en diktare vid namn Homeros. Homeros var en rapsod, en kringvandrande berättare som tog betalt för att underhålla. Men i övrigt vet vi inte mycket om honom, mer än att han för drygt 2700 år sedan skrev krigsskildringen Iliaden och äventyrsberättelsen Odysseen, vilka än idag fascinerar och fängslar. Typiskt för berättarstilen är bland annat stående epitet och retardering. Stående epitet innebär att de personer som nämns alltid föregås med samma beskrivning. Den snabbfotade Achilles, den uggleögda Athena och den mångförslagne Odysseus. Retardering innebär att man när det är som mest spännande istället bromsar upp handlingen genom att beskriva till exempel detaljer i någons klädsel för att dra ut på spänningsmomentet. Iliaden handlar om blott 50 dagar av det 10 år långa och mycket blodiga kriget mellan grekerna och invånarna i Troja, också kallas Ilion. Bakgrunden till kriget redogörs för på den stencilen där du kan läsa om Eris äpple. I Iliaden finns inga segrare. Kriget drabbar alla lika. Homeros berättar alltså inte om den berömda trojanska hästen, det vill säga hur grekerna till sist vinner kriget genom listen att smuggla en trähäst full av soldater in i Troja. I Odysseen följer vi krigshjälten Odysseus långa och äventyrliga resa hem till sin familj. Den besvärliga hemresan tar 10 år
och han och hans män träffar bland annat på det enögda monstret Polyphemus som äter upp några av besättningsmännen. Men Odysseus själv klarar sig. Polyphemus var en enögd cyklop, därav namnet på vårt moderna cyklop. Odysseus undviker att lockas i fördärvet av de skönsjungande sirenerna. Genom att han låter sig bindas fast i masten kan han inte göra några dumheter som gör att fartyget förliser. Efter många om och men kommer han till slut helskinnad hem till Ithaka, där hustrun Penelope och sonen Telemachos väntar. Sappho hette en kvinnlig poet som också arbetade som lärare. Hon levde på 600-talet före Kristus på ön Lesbos, där hon undervisade unga flickor i poesi, musik och dans. Hon skrev passionerande hyllningsdikter till sina elever, i vilket hon även prisade deras fysiska behov. Därför misstänker man att hon kan ha varit lesbisk, även om hon faktiskt var gift med en man och hade barn. Hon var i vilket fall som helst en av de poeterna som kom på idén att beskriva kärlek närmast som en sjukdom, som kan få dig att skaka och svettas när den tar sig rent fysiska uttryck. Teater. Varje år arrangerade atenarna en fest till Dionysos ära. Han var vinet och fruktbarhetens gud. Under dessa stora och vilda fester föddes dramat. Körsång utvecklades till sjungna dialoger och till slut fullt utvecklade skådespel där de medverkande iklädde sig olika roller. Dessa ursprungliga skådespel bestod av tal, sång och dans. Enbart män deltog i skådespel, vilket innebär att de ibland fick klä ut sig till kvinnor. Genom stora masker för ansiktet markerades vilka som var män respektive kvinnor, vilka som var onda eller goda, tragiska eller komiska gestalter. Man spelade utomhus och på dagtid eftersom ingen elektricitet fanns. Man förbättrade akustiken genom att placera ihåliga kärl under bänkraderna. Dramerna var i sin tur uppdelade i två kategorier. De sorgliga tragedierna och de lustfyllda komedierna. I tragedierna var det ett vanligt drag att alla viktiga personer dog på slutet. Komedierna liknade vår tids revyer på så sätt att de drev med samhällets höjdare och ofta var kryddade med grovkorniga fräckisar. De främsta dramatikerna var tragediförfattarna Aeschylos, Sofokles och Euripides, medan den största komediförfattaren var Aristofanes, Sofokles och kung Oidipus. Sofokles pjäs Kung Oidipus handlar om hur Oidipus dödade sin pappa och fick barn med sin mamma. Den hade premiär i Aten 425 före Kristus, där den vann första pris. Man tävlade och utsedde årets bästa pjäs och räknas till i särklass främsta av de antika dramerna. Huvudpersonen Kung Oidipus är mycket bekymrad. Pesten har drabbat hans stad Thebe och det ligger lik överallt på gatorna. Oraklet i Delfi meddelar att det enda som kan stoppa pesten och andra olyckor som drabbat staden är att man finner och griper den som mördade Laios, mannen som var kung i Thebe före Oidipus. Oidipus gör allt han kan för att spåra upp mördaren men blir allt mer förbryllad. Oidipus hustru Locastes, som tidigare var gift med den mördare kung Laios, berättar att det en gång spåddes att kung Laios skulle bli mördad av sin egen son, som sedan skulle gifta sig med sin mamma. Kung Laios lät därför sätta ut sin nyfödda pojke på ett berg för att bli av med honom. Locastes berättar också att kung Laios dog genom att en främling mördade honom i en vägkorsning. Sanningen går sakta upp för Oidipus. Han har själv flera år tidigare mördat en man i en vägkorsning. Han får veta att ingen känner till vilka hans riktiga föräldrar är. Att han hittades som mycket liten på ett berg. Han inser att den man han en gång slog ihjäl måste vara hans egen pappa, kung Laios. Han förstår då
också att hans hustru Lokastre, som han har 4 barn med, hon är faktiskt hans egen mamma. När Lokastre får veta sanningen så hänger hon sig. Och kung Oidipus sticker ut sina ögon eftersom han inte vill se mer och lämnar i skam Thebe. En verklig tragedi som visar att människan inte kan undgå sitt öde, vilket bestäms av gudarnas vilja. Aristofanes Lysistrate. Aristofanes drama Lysistrate handlar om kvinnor som sexstrejkar för att få sina män att sluta kriga. När pjäsen spelades hade kriget mellan städerna Aten och Sparta pågått i 20 år. Huvudpersonen, kvinnan som organiserar strejken, heter Lysistrate. Och hennes namn betyder lägg ner vapnen. Så här presenterar hon sin plan när hon träffar sina medsystrar samt kvinnorna från fiendesidan Sparta. För om vi sängen efter morgonbadet vi gjorde bakåtböj och sådant där i våra genomskinliga pyjamas och de fick lust att leka med oss lite, då var det vi som sa förbjuden ingång. Var lugn för att de skulle mjukna bums och lät oss få vår vilja fram med freden. Aristofanes hade alltid varit en fredsförspråkare. Varken i pjäsen eller i verkligheten lyckades dock någon kärleksvägran stoppa kriget som fortsatte och Aten förlorade slutligen kriget mot Sparta och inbördeskrig följde. Mytologi. Grekerna hade en stor uppsättning gudar och gudinnor som hade olika ansvarsområden. Den högsta guden var Zeus och med honom hans mäktiga hustru och syster Hera. Övriga gudar var till exempel Hades, Poseidon, Athena, Apollon, Artemis, Ares, Afrodite och Dionysos. Till provet ingår att du väljer 4 gudar eller gudinnor och tar fasta på namn, ansvarsområde, attribut, det vill säga kännetecknen, samt släktskap. Gudarna hade ytterst mänskliga egenskaper. Och det var rena såpopran med många berättelser om deras otro, affärer och stridigheter. Antikens Rom och antikens tidsramar. Antikens Rom ingår inte provet. Lite förenklat kan man säga att de tog över och kopierade mycket av det som grekerna varit först med. Romarna fortsatte med teater som ju grekerna skapat. De tog över mytologin men gav de grekiska gudarna nya namn. Till exempel blev Eros till Amor. Det råder lite delade meningar om exakt vilken startpunkt och slutpunkt som ska anges för antiken som historisk epok. Men de första grekiska verken som vi berört skrevs på 600- och 700-talet före Kristus. Och det är därmed början på den period som vi har intresserat oss för här. Det anses ofta att antiken tog slut i samband med Västroms fall 476 efter Kristus.